Varför gör vi den här övningen här? Vi har ju ett krav på oss att testa vår utrustning, så därför gör vi den här övningen. För att vi ska testa evakuera och vi vill testa i ett skarpt läge. Det gör vi så sällan och det måste vi göra med ett visst intervall. Och då bjuder vi också in allmänheten som åker här hela tiden att vara med. För vi ser det som en resurs att ju fler gånger man har gjort det här, ju bättre kanske man agerar när man väl är i skarpt läge. Så övning ger färdighet. Roy Bahn ska göra en 10-årsklassning och i samband med den klassningen så ska flotten och sjösättas. Vi ger till flottstationen på Soldäck. Beskriv lite av flödet från det att kaptenen trycker på knappen. Kapten trycker på knappen och informerar om en evakuering. Då ber jag att ni ber till samlingsstationen på däck 4. Personerna ombord ombeds att ta på sig räddningsvästar och förbereda sig för en evakuering. Därefter så trycker han på en knapp som gör att evakueringsutrustning löses ut. Och den blåses upp och när allting är säkrat och klart så är passagerarna välkomna ner i flotten och evakuera under väldigt kontrollerade former. För vem gör vi det? Det är lite matroser och kaptener ombord. Berätta lite mer om dem. Ja, vi gör ju det för att besättningen ska övas för att kunna klara av en evakueringssituation. Och det är ju många som behöver öva. Nu blev det en besättning uttagen till det här. Och sen gör vi filmen då för att man ska kunna, fler ska kunna se och ta del av det. Eftersom vi gör det så sällan så behöver vi liksom få det på film också. Ja, ska jag åka? Ja, men jag ska åka. Vem vill du ska titta på den här filmen? Oj, men jag tycker jättemånga ska titta. Jag tänker att många åker båt på sin semester eller till och från jobbet och då kanske man undrar vad grejerna är till för. Och här kan man se och få en möjlighet hur det ser ut och hur mycket folk som går i. Det går ju mycket mer folk än vad vi hade nu, men det är också roligt när man gör en övning med statister att man kan se flödet av människor och lite sådär. Viktigt för allmänheten, säger du. Så det är inte bara på Braeborg utan det är på alla Trafikverkets färger som samma utrustning finns, eller? Berätta lite mer om utrustningen. Ja, vi har ju den här utrustningen. Sen är det olika utrustade båtar beroende på storlek på båt och passagerarantal och sådär och var man går. Men alla båtar som flyter och har passagerare måste ju ha någon typ av evakueringsutrustning. Så att jag tycker att alla som åker båt kan ha nytta av den här. Hur lång tid ungefär tror du att det här tar i ett skarpt läge? I ett skarpt läge från att kapten beslutar sig för att evakuera till att alla man är i flotten, kanske 5 minuter. Berätta lite mer om den flotten och arbetet bakom den. Flotten är ju, det är 2 flottar, 150 personer i varje ungefär. Företaget, vad heter det, som levererar flotten till Trafikverkets färjor? Finns de på alla färjor? Ja. Liknande utrustning finns på alla färger tror jag. Men det finns också såklart olika fabrikat. Så det de gör nu är att de tar flotten och lyfter upp den på en lastbil och kör iväg den och besiktar den, packar ihop den igen. Och så får vi den tillbaka i samma paket som det var från början. Så de här flottarna besiktas ganska ofta, eller? Ja, det finns olika intervaller på hur det ska gå till och vad som besiktas. Men vi försöker sjösätta en sån här flotte var 5:e år för att vi som besättning ska öva. Hur kändes det där? Gick det bra, tycker du? Ja, men det gick bra. Gick som planerat. Det är ju alltid lite, det är svårt att planera allt. Men jag hoppas att alla tyckte att det var roligt och lärorikt.